Ja, de är på bossen. Vänta på dem nu. Vänta på dem nu lite. Nej, här kom två. De är på bossen också då. De är 3 här över oss va? Kör! Vänta. Det här kan bli bättre alltså. Vänta lite. Det är så enormt big alltså. Där fick de stryk dock, jävlar. Men det är inte värt att ta den här dock.